Ja, hej. Idag tänker jag packa upp mitt nya tangentbord från Logitech. Ett G105 Gaming Keyboard. Och ja, jag köpte det för att jag tänkte prova något annat än vad jag har haft tidigare. Då ska vi se vad boxen innehåller. Först så ser vi lite information här på baksidan. Och ja, det är inte så mycket att orda om. Och då ska vi se vad boxen innehåller. Skyddsplast. Och sedan så ett inplastat tangentbord. Och det är ett tangentbord med sladd. Som ja, jag föredrar sladd framför trådlöst. Och som vi ser innehåller det även lite instruktioner och garantibevis och annat sånt. Inte så mycket. Och då ska vi se vad tangentbordet visar. Detta är ett ordinärt tangentbord. Men det har då några snabbknappar för skript i spel och annat. Och det är 6 stycken här ute på kanten. Och med går att ställa in dem i 3 olika lägen, så totalt 18 skript kan man få fram. Jag kommer inte att använda detta eftersom att jag använder Linux, och det är lite knepigt. Sen har vi ett Windows spelläge som gör att Windows-knappen inte fungerar. Och sen kan man ställa ljuset i 3 nivåer. Av, lite eller starkt. Knapparna känns väldigt sköna och behändiga. Och ja, det har ett numeriskt tangentbord och känns som sagt var väldigt skönt att trycka på knapparna. Vi får se hur det kommer att bli att använda detta på allvar. Då så har vi det inkopplat och ljudet kommer att bli en aning sämre, och förmodligen bilden kommer också att bli en aning sämre eftersom att jag måste hålla kameran i handen. Och det jag tänkte visa här lyser fint och är väldigt tydliga tangenter. Vad jag möjligtvis kunde klaga lite på är att det är lite flackt. Skulle gärna vilja vinkla upp det en aning mer. Och här ser vi då knappen till lyset. Och av, svagt och starkt. Kanske inte märkt så mycket på bilden. Här har vi då en knapp som stänger av Windows-tangenten. När den lyser så funkar inte Windows-tangenten. Och när vi stänger den så får vi upp menyn. Och det är inte så mycket mer att säga om det här tangentbordet. Knapparna känns suveräna. Jag har använt den över ett tag och ja, det funkar alldeles ypperligt. Så ja, hittills är jag nöjd. Och vi får se om jag är lika nöjd om ett tag när jag har vant mig vid det. En sak som jag har märkt är att jag ofta trycker på de här snabbknapparna till skript. Och mest då när jag snabbt ska trycka shift. Och till exempel skriva in mitt lösenord. Men det är ju en vanesak, så det kommer ju säkert att ändras med tiden. Och då så tackar jag för mig och